Alltså vilken konsistens. Är det lite besviken? Ja. Det ska vara så vansinnigt gott så folk trillar av stolarna. Men gud. Är den här 40%? Nej. Nej men det här är jättegott. Ja. Jag måste nog ta lite vatten in. Ja, jag kan ta lite. Vad håller de på med där, Town Under? Vad massivt. God morgon och god jul. Äntligen är det den 24. Ja. Det är julafton. Idag har vi inget japanskt att testa, men vi tänkte att vi skulle försöka oss på med konststycket att önska alla en god jul på japanska. Och ett, två, tre. Merry Christmas. Ja, förlåt alla som kan japanska. Ja. Men vi gjorde ett gott försök. Vi öppnar lucka 24 istället och glömmer bort det där. Se om vi får något trevligt i den här sista luckan. Hoppas inte en cola. Hoppas på en flutt. Nej! Cola! Men... Ja, men det verkar vara något fruktigt. Det är något rödaktigt här i. Ja, det är en så här lite två färger. Ja. Alltså, god, men det smakar ju som lite... De här kolorna var ju väldigt lika varandra. Ja. Det var ju några som stack ut, den här kanelkolan och kaffe. Ja. Kolan och sådär. Några stycken. Mm. Ja. Mm. Men nu har vi gjort bort delen av den där julkalendern. Så köper ni en lite bättre än nästa år. Ja. Vi ska ha kaffetema idag. Mm. Och så ska vi ju testa den här... turkisk peppar. Umeåpeber. Ja, vi har ju döpt våran egen turkisk peppar till Umeåpeber istället för turkisk peber. Och det är ju populärt att göra sån här shots på den. Och det har vi gjort. Nu har den stått här och marinerat. Mm. Så hoppas vi att den är väldigt god. Och så ska vi testa kaffe från lite olika länder. Det här är en kolsyrad kaffedryck från, kan det vara Polen eller någonting? Något Baltiskt land. Ja, något åt det där hållet. Vet ej hur vanligt det är, men... det låter ju i alla fall väldigt spännande. Och så står det extra här. Alltså vi kommer ju vara så kaffe... Ja, men en sån här dag så behöver man kanske ladda med mycket kaffe. Vi ska testa två andra kaffesorter också. Vi ska testa italienskt fickkaffe. Man har alltså... det här har man med sig på språng. Och det är... kaffe och choklad. Och så ska vi göra ett eget kaffe. Det är också från Italien. Väldigt mycket goda grejer kommer ju därifrån. Och det vi ska göra det är en crema di caffè. Och här i så har vi en shot med espresso. Och så är det lite florsocker i. Ja. Det man ska göra då, det är att man ska hälla i lite grädde och så ska man skaka den här. Mm. Och så ska man få en väldigt god, typ som efterrätt eller någonting. Ja. Vi tar lite, man ska hälla i till... halva var det väl? Ja. Ungefär. Det blir kanske inte. Behöver inte ta det kanske riktigt så mycket. Det borde räcka det där. Så där någonting. Ja. Och så ska vi skaka det här tills det får liksom en härlig
ett härligt skum. Mm. Ja, nu har vi skakat en del. Får jobba lite på julafton här också. Ja, ska vi testa den där sen. Men jag tycker att vi börjar med den här. Ja. Kolsyrat kaffe. Det ska ju vara en grej bland såna här riktiga kaffekonnässörer. Om det här är gott får vi väl se. Ja. Ja, det doftar kaffe. Ja. Det är ju liksom riktigt kaffe. Jag undrar hur mycket koffein det är i. Lite svårt att läsa så här lite. Mm. Var den god? Ja, den var god. Påminner om lite grann åt julmusthållet. Mm. Lite julmust var det. Lite julmust, lite svagdricka. Ja, jag hade velat ha mycket mer kaffe smak. Ja. Kanske lite väl söt också. Jo. Den är lite för mycket åt läskhållet. Ja. Ja. Alltså helt okej. Okay. Ja. Mm. Vi testar väl nästa kaffe. Kaffegrej om från Italien. Det här ska tydligen vara väldigt vanligt att ha med sig on the go. Då man liksom inte har tid att stanna och dricka en kopp kaffe. För det här ska vara praliner, alltså chokladpraliner som innehåller en shot med espresso. Ja. Hur gott låter inte det? Det ska vara liksom som en vätska här i. Ja. Den ska vara väldigt koffeinrik också. Det är mörk choklad, ser ut som en vanlig pralin. Jag vet att man får passa sig lite grann här så att man inte häller ut det på sig själv. Mm, den är väldigt vätskig. Åh, men gud vad god! Här var det intensivt smak av kaffe. Wow! Den här var jättegod. De här heter Pocket Coffee. Den rekommenderar jag, verkligen. Ja. Det är Ferrero. Mm. De som har gjort de här. Ferrero Rocher. Mycket, mycket bra. Mm. Kul grej också, så att man får sig en shot med kaffe på. Ja, ja. När man nu vill. Ja. Och inte hittar en kaffe. Ja, en kaffekopp. Ja. Bra. Ja, var god. Mycket bra. Nu ska vi testa det här. Crema di kaffe. Ja, nej. Crema kaffe. Jag kan ju inte det där med italien. Jag försökte mig faktiskt på att lära mig italienska ett tag, men sen kom jag på att det är som svenska, så vem, det är inte så många som pratar italienska, man har inte så mycket nytta av det, men det är otroligt vackert språk, tycker jag. Det här ser ju jättegott ut. Det kanske inte var liksom den mest sexiga serveringen här, men den kan man ju bortse ifrån. Man kan ju lätt förbereda det här. Ja, det får bli så här. Mm. Och på det här nu så ska man ha lite choklad. Vi har lite Valrhona choklad för att, ja. Tycker den är väldigt god? Ja. Ja, då ska vi testa det här och se om det är så vansinnigt gott som man ser på bild att det ska vara. Det ser ju faktiskt väldigt, väldigt gott ut. Jag menar, vad kan gå fel? Det är liksom kaffe och socker och grädde. Ja. Ja, nej men. Den är god. Hallå, det här var jättegott.
Det här ska ju vara jättebra till sin sommardessert. Ja, eller när som helst. Året om. Ja. Det var väldigt läskande. Väldigt fräsch. Det kan man absolut. Det här ska man kunna ha på julbordet. Mm. Man ska kunna ha det på sommaren. Det var väldigt läskande och gott. Mm. Det här är mycket lättare än vad man tror. Den är väldigt så här lätt. Ja. Ja. Och lätt att göra. Mm. Och servera med något crunch kanske, för att det här är ju liksom nada crunch. Ja, nej, precis. Mm, det här var jättegod. Inte. Jag skulle kunna tänka mig att ha alltså ännu mer kaffesmak i den här. Ja. Det här var liksom en espresso. Jag skulle kunna tänka mig att ha mera kaffesmak. Krossa lite. Ja, frystorkat kaffe. Frystorkat kaffe eller kaffebenar. Mm. Hela kaffebenar. Ja. Mm. Mm. Ja, det här var gott. Det var jättegott. Och så kanske väldigt så här iskall också. Mm. Så att den är väl kyld. Ja. Oh, ja. Mm. Bra, kul. Nu ska vi skåla in julen. Med lite umepebershot. Och vad hade vi? Sprit, finsprit från Island. Ja. Det var väl en kombo om något. Ja, var simmig. Det var seg. Ja. Och svart. Ja. Vi använder ju kol i våra karameller. Så de blir svarta som natten. Mm. Ja, men god skål och god jul. God jul till dig som kollar också. Mm. Och jäklar vad god den var. Nej, men dra mig baklänges. Jag har aldrig tyckt om sån här pepper shot. Eller... Det här får vi inte. Det här är min. Men jäklar vad god den här blev. Och lite fart i också från... Ja, fryser man, ta en liten shot sån här. Den här var... Herregud vad god. Det trodde jag aldrig. Jag trodde inte ens att jag skulle gilla det här. Ja, nu vet jag vad som är min favorit under alla de här dagarna som vi har smakat. Ja, vart det här favoriten? Det här favoriten. Och vilken tur att vi sparade den till sist då. Ja, den var riktigt ja. Värsting god. Ja, det här var ju, alltså, är det någon som brukar göra sånt här numera? Göra shots med karameller? Eller är det bara massa så här färdigblandat? Ja. Jag vet inte. Ja, nej, jag vet inte heller. Sånt där gjorde man ju alltså, då vi växte upp var det ju mycket sånt där med karameller. Ja. Konstigt. Ja, men ja, det där var riktigt riktig höjdare. Ja, ja, mycket bra. God jul på er. Hoppas att du har gillat att hänga med oss i alla de här dagarna. Vi har verkligen tyckt att det här var väldigt, väldigt kul att göra. Mm, så får vi se om det blir någon mer julkalender. Ja. Nästa år kanske. God jul nu och ha en otroligt fin dag. Så hoppas vi att vi ses snart igen. Hej då! Jävlar vad god den var. Ja, bra. Men dra åt helvete.